våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Pusskalas ikväll 19.10, grabbarna i 57an. Ja, det är ljuvligt. Ja. Ja, det är så skinneknorvlar sig i hålfetterna på en. Mauro Scocco och Army of Lovers hos Jens Orback, som ägnar sig åt kroppar. Vi får se hur det går. Hej då. Vilken sanning. Jo, den som gäller för kvällen på varuhuset 21.05. En utflykt med kanot. Hur den slutar ser vi i Karibiska kliniken 21.55. Det handlar om sex lögner och videoband i den sena lördagsfilmen. Ah. Med bland andra Andy McDowell, kanal 1 ikväll. Ah.